Lars! Hej! Hur mår du? Jo, det är kallt men jag mår bra. Ja. Vad tycker du om att vi ska köra Oddvolgrunden Open Cup i egen regi? Jag tycker det är jättebra faktiskt, för att den har alla möjligheter att bli en jättebra och stor turnering. Vi har ganska aktiva handikappidrottsföreningar runt om. Och förra året var ju jättebra och förrförra också, och det lockade ju jättemånga ifrån när och fjärran, och så vi hoppas väl att vi ska få ännu mer det här året. Bra Lars, då tackar jag för det. Tack ska du ha.